Hej, finns den här kjolen i andra färger? Nej, tyvärr. Vi har bara de färger som hänger framme. Vad kan jag hjälpa till med? Jag vill prova jackan hemma. Det går bra. Vi har 10 dagars öppet köp. Spara kvittot bara. Okej, tack. Ursäkta, vad kostar de här jeansen? Ett ögonblick så ska jag kolla. De kostar 698 kronor. Då vill jag ha dem, tack. Ska jag ställa mig i kön? Ja, vi har bara en kassa öppen, tyvärr. Kan jag betala kontant? Nej, tyvärr. Vi tar bara kort. Oj, då får jag komma tillbaka efter jobbet. Var hittar jag saffran någonstans? Jag har letat överallt. Saffran har vi i kassan. Okej, tack.